Tjena folket och välkommen tillbaka ska ni vara till en helt ny video här igen på kanalen. Videon där jag färgade mitt hår rött gick fantastiskt bra för att vara en så simpel video liksom. Så att vi fortsätter lite grann med på den här banan nu då. Det är ju så att jag har ju den här ponytailen som är ifrån Rapunzel. Så att då har jag sagt det, så tänkte jag få massa frågor om det. Jag gjorde en video om den för ett tag sedan. Konstigt, det kommer kännas som att man får såhär långt. Det är tungt och bara, ja, what the fuck. Det känns nice. Shit vad nice. Och det är jätteovant, jag känner mig helt konstig. Jag älskar verkligen den här ponytailen och tycker att det är synd att jag inte ska kunna använda den mer för att jag har färgat håret liksom. Här har vi den, alltså jag tycker den är as nice. Jag är ju fett nöjd med den. Det är faktiskt också ganska passande nu när jag gör en video om det här igen liksom, att, för jag har ju fått frågor. Allting ser ju ofta kanske så här skitbra ut precis när man har köpt det och när saker och ting är helt nytt. Så folk är ofta nyfikna på så här, hur är den nu efter ett tag och så här, hur ser den ut när du har använt den ett tag. Och jag tycker att, ja, ni ser ju här den ser ut, och jag tycker fortfarande den är fin. Den här ska alltså då idag bli röd. Och jag ska göra det här själv hemma. Min frisör då här, de är ju så fantastiska. Så jag hade ju kunnat åka lite och bara lämna in den här så fixar de det. Men jag tycker inte alltid det är så kul när det är så jävla simpelt hela tiden. Så jag tänker att idag ska vi försöka oss på det här själva, okej? Okay? Ja, men då gör vi det helt enkelt. Nu kör vi! Så jag tänker mig att vi håller oss här inne på badrummet nu när vi kör då. Jag ska bara fixa lite mysigt liksom. Jag tycker om att göra det mysigt. Okej, okay, så där då. Iskaffe här också. Ställer vi den där. Jag bara känner att jag liksom gör grejer bättre när det är snyggt omkring mig så. Här har jag köpt så här lite bara billigt shampoo och balsam om jag behöver det. Jag vet inte om jag kommer behöva det. Hårfärg såklart. Två förpackningar. Borste. Och här har vi då det som ska förvandlas. Alltså det här är ju så sjukt nostalgiskt för mig att färga hår hemma. Alltså jag gjorde alltid det förut. Ni som har följt mig länge, ni vet. Okej, jag tänker vi tar av den här tröjan först lite då. Vi får strippa lite grann så att jag är redo sen. Den här beige tröjan är faktiskt min favorittröja. Så den vill jag inte förstöra. Ja, men det är väl helt enkelt bara då att ta ett paket här. Tar vi den. Och så börjar vi blanda. Jag tänker att bruksanvisningen är en sån riktig klassiker som jag brukar skita i. Men det ska jag inte göra den här gången. Jag ska inte bara kolla igenom det typ. Ska håret vara blött innan? Eller hur tänker de? Innan du går igång med behandling beskytt ditt tøy. Applicera direkt på torrt, icke tvättat hår. Nytvättat hår. Herregud, det här är så länge sedan. Jag kommer typ inte ihåg hur man gör. Vi skruvar upp här nu. Jag antar att det här är någonting vi ska göra nu då. För det här är färgkrämen då så att säga. I med den. Okej, nu kör vi bara shakey shakey här på det. Ska bara stänga ordentligt så jag. Ja, men det här var ju simpelt. Titta, det är bara den här kvar. Det här är ju efterbehandlingen. Så att det är inte så mycket mer än det här. Det är bara att blanda och sen köra. Hoppas det blir bra alltså, så jag kan rocka den här ponytailen fortfarande. Annars får ni fan back med Rapunzel. Ni får back med. Åh, titta vad röd den blir. Fantastiskt. Jag har faktiskt inte färgat mitt egna hår än. Alltså jag har inte färgat, eller jag har inte färgat. Jag har inte tvättat det efter vi har färgat det. Och jag vet ju att speciellt den här färgen kan ju färgas väldigt mycket efter första tvätten. Så vi får ju se då. Ska jag köpa mig en redig färgbomb. För jag glömde helt av det där när jag var frisören. Jag pratade med henne om det där Michael, men jag glömde av det, jag måste sätta upp det igen. Jag tänker typ alltså om jag ska göra det här på golvet, men det färger väl inte av sig på det här, det är klinkers. Eller? Helvete kan vi. Jävlar vilken blondin jag är, alltså jag är typ säker på att det inte kommer smitta av sig på det här golvet, men jag vågar inte ta några risker för jag är inte helt hundra. Så jag tar den här gamla sleten, ni ser att den är ganska sleten, och lägger här under bara, så kör vi här, okej? Okay, det är ganska gött att sitta ner och mysa lite med det, för det är ändå rätt mycket hår liksom. Och jag vill verkligen få till det även här uppe. Så, då ska vi bara sitta här och mysa då. På handskarna igen. Jag tänker att vi spretar ut lite så här. Så, det blir så mysigt där. Oj, jag vet att det kan typ så här spruta ut ur den ibland. Det gör det inte idag. Så, då kör vi helt enkelt. Alltså fan, det här kanske inte är så tjockt ändå. Det är bara för att jag, mitt hår är så jävla tunt. Alltså helt extremt. Så jag tycker egentligen att allt annat hår än mitt är tjockt. För det känns ju nu när jag väl börjar lägga på färgen som att jag inte kommer behöva två paket. Men samtidigt så tycker jag att det är en skön säkerhetsgrej liksom. Om inte annat kan jag bara lämna tillbaka den sen då. Det här uppe jag är mest orolig för att det inte ska ta. Jag vet inte varför, men det här uppe vid fästet och det liksom. Men det är sjukt kul det här med, alltså jag är så glad över att jag blev så nöjd över mitt röda hår som jag har blivit. Så att även om att jag har varit trött på att vara blond nu som jag har varit så länge, så kände jag ju ändå som jag sa i videon där att jag har ändå tröttnat. Men samtidigt så vet man ju inte om jag, alltså jag kanske inte skulle bli nöjd med det röda, men jag blev verkligen det och känner nu bara varför har jag inte gjort det här tidigare. Varför har jag inte färgat rött som jag ändå har velat så länge. Och jag får så sjukt mycket komplimanger också.
vänder vi. Ska bli kul att se också hur den här kvaliteten, alltså hur det blir sen håret. Fan, jag skulle ha haft en kam. Jag har ju den här borsten, men jag vet inte om den funkar så bra. Om inte annat så blir det ju slingor i alla fall. Det är faktiskt, det är väldigt snålt med färg i de här tycker jag. Det tycker jag ju, alltså även jag som har smalt hår, alltså jag har ju alltid tyckt det. Smalt, tunt hår. Men titta vad nice det blir. Okej, då tar vi fram det nya. Ska jag ta borsten och försöka reda ut det här eller? Nej men det känns verkligen, det känns inte bra alls. Okej, vi kör på. Självklart ska jag ta baksidan också, men jag tänker att prio är ju framsidan, det som syns liksom mest. Titta, det blir lite så här gummiaktigt. Det med att se hur kvaliteten blir sen, det är ju typ det jag ser fram emot mest. För att det kanske blir en fin färg med de kvaliteten i kast. Och det är också en grej som gör att jag kanske inte kan använda den mer liksom. Men den är färdig nu. Jag tänker mig att vi ska bara lägga ut den lite så. Så. Eller hur ska den ligga? 30 minuter! Herre jävlar! Får ligga här en stund blir din going. Så, när du legat här och gottat dig som en liten bebis inpackad i din handduk kan ju ändå fan nästan över en halvtimme så får det räcka. Hoppas att det blir bra alltså. Nu vet inte jag om jag, att det är ett felsteg av mig när jag nu kommer att ta shampoo. Jag tänker att jag bara tar lite shampoo. Och det här är ett shampoo för färgat hår. Jag har tänkt till lite där. Jävlar, det är ju ett lila. Helvete också, jag tror det kommer floppa. Samma sak som hände med mitt hår när vi färgade det där hos frisören, så var det ändå under kontroll liksom. Men det som hände där var att vi fick färga det flera gånger för att den röda färgen skulle ta. För att när den inte tar så blir det den här dassiga färgen. Och det ser lite ut att bli dassigt. Och nu, jag vet att det är väldigt amatöraktigt. Alltså det, eller jag typ, jag gör så här, kolla här. Jag har lagt ut den här ute, för att jag är väldigt petig med mitt egna hår, med att jag använder inte hårfön och värme och sån här skit på det. Och ja, så jag tänkte att jag skiter i det och så vill jag ändå att den ska torka snabbt, så jag la den här ute, men det här är inte bättre heller, det här bleker jag också sönder. Jag vet inte, det beror på vilket ljus jag ser det, ibland tycker jag att den känns väldigt rosa. Alltså jo, jag tycker faktiskt att det här blev bra. Nu ändå, nu är det med det här med att den är så otroligt frissig. Och så här, den var redan lite frissig från början. Alltså mer frissig än vad den var liksom. När man köpte den var den inte alls det såklart. Och det har den så, alltså, givetvis blivit med tiden. Men den har ju blivit lite extra. Speciellt nu efter vi har färgat. Och det var ju det här med att jag inte gillar att använda värme på hår. Men jag tänker att om det verkligen behövs så här mycket som det ser ut att göra på denna. Då kan jag överväga att göra det. Så jag har tagit fram en plattång här. Det är ju inte alls samma röd färg som jag har på mitt hår. Och det är också en detalj som man skulle kanske ha tänkt på. Oavsett så kommer jag att försöka pimpa den här så snyggt som möjligt också för er skull. Typ om ni blir inspirerade så här. Ni kanske vill se verkligen det slut. Alltså det färdiga resultatet. Även om att det här kanske inte blev exakt som att det, så att det kan passa mitt hår. Vi får se nu, vi ska testa liksom. Men jag vill ändå liksom göra färdigt det. Och styla den liksom. Så jag sätter igång plattången här. Det är även så här, inte världens största problem. Men ni ser där. Bara så jag har sagt alla detaljer. Att så här, små vita trådar som har släppts från själva fästet tror jag. Men det är bara att klippa av dem. Folk kommer få flipp på mitt sätt att platta nu alltså. Men vi bara gör. Det är bara att köra. Ingen idé att tänka på det. Det är en hel del hårstrå som har gått av där uppe. Titta bara när jag har dragit några gånger så här. Så blir det mycket bättre bara på. Jag tänker mig att jag ska slänga på lite olja också. Nu tänkte jag ta fram den här. Den här brukar jag använda till mitt hår. Men jag kom på det att jag har faktiskt en olja som är från Junkyard. Vad fan snackar jag om nu? Från Rapunzel som jag fick när vi hade det här samarbetet. Jag och Rapunzel. Jag tänker att jag kan ju lika gärna ta den då. Det är ju... Vi testar nu att dra på den här nu på mitt hår, på mitt huvud. Mm, lite gott. Då sätter vi upp håret här i en hög tofs. Det här är bara, jag tänker, alltså jag berättar ändå hur jag gör det, är sjukt simpelt. Men, oj just det, jag ska inte sätta upp håret i den här, inte den. Utan då ska vi alltså använda, alltså det gjorde vi, fast första gången jag använde den, eller första gången jag fick i den så var det inte jag som satte i den, utan det var en frisör på Hair. Och hon satte i med såna här gummi, så verkligen gummisnoddar. De glider inte ut lika lätt, det blir ändå en del tyngd på tofsen när man sätter på ponytailen sen. Så att vi kör faktiskt dubbla såna här, och jävla. De är väldigt små såna här gummisnoddar många gånger. Nu använder jag såna här snoddar som är till när man ska göra små små flätor. Sånt paket som man köper med typ 100 i. Okej, så, sen tar vi helt enkelt förlängningen och då ser ni att den har det här fästet.
Det här lilla spännet. Det kommer knasa sig nu med färgen, men jag vill ändå bara visa er. Det här får ju vara ett projekt som ligger lite så på lur ibland, som jag har här hemma med det här. Någon gång kanske jag köper en färg och så kanske jag färgar lite till. Och sen så kanske jag ska till frisören någon gång och så kanske jag tar med den så kan de hjälpa mig. Det jag gör i alla fall, det är att jag trär i den här precis ovanför, precis i tofsen liksom. Och så tar jag den här, som jag sa förut, där som ska snurras runt. Och så tar vi den runt tofsen helt enkelt. Så jag bara snurrat den runt där nu. Nu vet jag inte exakt hur det ser ut där bak, för man kan fixa till det lite så sen, men ni fattar principen. Tar vi en hårnål. Jag ska hämta en spegel och se hur det ser ut. Så det här är helt enkelt resultatet. Nu vet jag ju som sagt om att det inte är exakt som min egna hårfärg, men jag tycker ändå det ser inte lika katastrofalt ut som jag hade trott. Det går väl. Eller kommentera vad ni tycker, ärligt. Jag anser ju att det syns ju nu att det är en ponytail. Men jag tänker också att nu är det ändå liksom 2019. Och det är inte så. Det är mer och mer accepterat att det syns när man har gjort några då grejer med utseendet. Känslan att ha så här långt hår i alla fall, det är ju helt fantastiskt. Okej, men det var helt enkelt det. Tryck på like om ni tyckte om den här videon. Så ses vi helt enkelt i nästa.